Uppgift nummer 3. Månadskostnaden i kronor om du ringer X minuter med Teleguld och Telemini. Vilket bolag ska de tre kamraterna välja? Adam som ringer cirka en timme på per månad. Så har vi Adam där först. Cirka en timme, alltså 60. Och det ska vara Telemini. Varför det? Därför är det 60 minuter, ja, en timme. Här är det. Så det är billigare med Telemini, den blåa. Billy. Som ringer cirka 2 timmar per månad. 2 timmar, så här. För Billy har ingen betydelse. Vilket som. Han får välja. Cesar. Som ringer cirka 3 timmar per månad. 3 timmar, 180. Där har vi Teleguld. Han skulle kunna välja Teleguld istället. Aha, Telemini istället. Okej. B nu då. Det var A som vi gjorde B. Hos vilket bolag är månadskostnaden proportionell mot samtalstiden? Proportionalitet säger vi att den måste gå igenom Rigo hela tiden. Inga fast avgift. Det ska vara Telemini. Så,